Ja, nu sitter jag här med Anna-Sofia Winroth som är plantageägare, chokladmakare och författare. Vilken kombination. Ja. Och så jobbar du mycket med mot barnarbete helt enkelt. Mm. Och bland annat har du föreläst för en grupp som Hillary Clinton har i Vita huset. Ja, inte i Vita huset, men jag har träffat ett kvinnligt nätverk i Washington. Hennes nätverk. Allt det här måste vi ju bena ut. Men det vi har framför oss är det vi också ska prata om. Och det är egentligen så det började. Mm. Faktiskt med ditt intresse för choklad. Är du ingenjör? Jag är ingenjör. Kemist? Nej, energiteknik. Ja, energiteknik. Och du visste ungefär lika mycket som jag vet om choklad. Kanske till och med mindre. Du visste hur du smakade. Ja, jag visste hur man skulle äta choklad när jag började. Mm. Jag hade en kristallklar vision vad jag ville göra. Mm. Och hur blev det, du plantageägare och allt det här som du har blivit? Ja, det började ju med den här tryffeln. Mm. Jag fick höra att det fanns ett gammalt recept i Grand Hotel i Gävle. Mm. Och det där tyckte jag lät spännande. Och då gick jag in som ingenjören och ville förstå det mer matematiskt och kemiskt och hela den biten choklad. Mm. Men naturligtvis så tog ju det mig till plantager, till där kakao växer. Mm. Och var växer kakao bland annat där du har varit? Ja, alltså kakao växer ju runt ekvatorn. Man pratar om kakaobältet. Västafrika är ju störst i världen på kakao. Och de länder som är drabbade idag av ebola är ju kakaoproducerande länder. Elfenbenskusten, Ghana, ner mot Madagaskar och Karibien och fastlandet, Latinamerika. Fast du åkte till Haiti. Det var inte min första resa, men jag har lagt mycket tid i Haiti och Dominikanska republiken. Mm. Och i Haiti, det här var före jordbävningen, ja. Så tänkte du att nu ska du hjälpa till här och starta små olika... Alltså det, ja, hjälpa till. Jag hade en idé om att jag ville ta fram bra kakao, bra råvara. Och det handlar inte om att man ska gå in och hjälpa, för det handlar ju om att de har ju en fantastisk kunskap och stolthet och kännedom om sin mark och hela den biten. Men de har ju, eftersom det råder stor fattigdom, så har de ju inte alla förutsättningar för att förvalta och förädla sin egen råvara. Mm. Så min vision var att jag ville bygga förädlingsstationer där byar skulle kunna ta sin kaka och själv då jobba och förädla den och också få bort mellanhänder helt enkelt. Mm. Men det där blev inte så enkelt som du trodde. Nej, det blev en hel hop, en enorm huvudvärk som man kan säga. Ja. Det blev hotad till livet. Ja, jag blev hotad, min familj blev hotad. Det var väldigt fult. Starka ekonomiska intressen som ville stoppa dig. Ja. Mm. Och då hamnar du istället i Dominikanska republiken där du har också slagit ner dina bopålar lite grann, för där har du plantage. Mm, två små odlingar har jag där. Hur små då? Ja, de är 16 tare, det är ungefär en hektar, det är två små plantager. Ja. Så det är egentligen djungel. Så det är inte rader med kakaoträd. Och där är det människor som jobbar från de här byarna? Ja, jag har en familj som en kille som är 27 år som liksom basar för min mark. Så att den här chokladen vi ser här nu, är den därifrån? Delvis därifrån. Den här är rakt igenom därifrån. Men sen är det en blandning. Men all kakao har jag ju... Jag jobbar ju där jag har kontroll, där jag ser. Ja, för det är det som är så viktigt, för det är många barnarbetare. Vi har någon bild här på barn som är i den åldern, om jag förstod det rätt. Du får berätta själv. Mm. Det är så här små barn som sitter och jobbar, eller? Ja, alltså det finns idag 30 miljoner slavar i världen. Och av dem finns ju många inom jordbrukssektorn. Och kakao är en stor... Och när jag säger slav, då menar jag inte barnarbete. För barnarbete, tittar vi på kakao, så finns det bara i Elfenbenskusten 600 000 barn på kakaoplantage. Men jag är inte riktigt mot barnarbete. Jag menar, mina barn vill ju jobba och tjäna en slant. Men när barn inte får vara barn, när de inte får gå i skolan, när de inte får äta rätt mat. Barnslavar, de rövas ju från marknader och ändar upp på ett kakaoplantage flera hundra mil från sina föräldrar. Mm. Så det är det jag har valt att försöka belysa och... Mm. Och, ja, det har varit en resa. Man tänker när du kommer från Sverige och du börjar på Gävle och så hamnar du med maffian i Haiti och så. Hur såg de här hoten ut? För de följde ju med dig. Ja, alltså alla möjliga. Rent konkret så kunde det vara att det kom ett bud att
att det är bäst att hon försvinner härifrån om hon ska överleva. Eller till exempel hade jag köpt ett halvt ton kakao i Haiti och var... Jag blir väldigt arg, det här är efter jordbävningen, blir väldigt arg på en högt uppsatt tjänsteman och säger, för han vill ha en muta för mötet som vi har. Och jag säger rakt ut till honom att han borde skämmas. Mm. Och då fick vi ju fly helt enkelt. Och, du och din familj? Ja, jag och min man. Mm. Jag hade inte min familj med på dem, eller jag har inte med på de resorna, tar inte med barnen. Men och det här halvtonnet kakao som jag hade köpt, det fick jag ju inte exportdokument för, så det... Ja, det slutade med vi försökte smuggla in dig på dominikanska sidan och det, ja, det gick inte bra. Men du verkar vara rätt orädd. Ja, men det finns liksom ingen annan väg att gå. Ska vi... Ja, den andra är ju att fly och inte komma tillbaka mer. Men du står kvar. Ja, för att jag tror på det jag gör. Mm. Jag tror på att det här behövs. Jag tror på att... Att det inte är okej att vi idag har dubbelt så många slavar levande som det hämtades från Afrika på 350 år under den transatlantiska slavhandeln. Och vi pratar inte om det här. Nu nämns det lite grann det här med land grabbing, om det här med bomull. Men det är ju samma sak med kakao. Det är otroligt. Om man tänker på vilka krafter, för det är ju ekonomi i det här naturligtvis att använda de här slavarbetarna, så nådde det ända hit till Sverige, de här omtyckta chokladutställningarna som har varit på Nordiska museet genom åren. Mm. Där var du och då dök det upp några kostymklädda män och såg hotfulla ut där också, eller? Ja, och de svor åt mig och frågade vad jag höll på med. Att jag skulle stå där och prata om elände när folk kom till Nordiska museet för att njuta av choklad i 3 dagar. Och jag sa, men det är här jag ska stå. Mm. Det är här jag måste berätta för de som är intresserade av choklad. Vad representerade de då? Ja, de representerade ett av de världens största bolag inom kakao. Mm. Du, om man tittar då på vad du... För du, det här är ju det som också indraget, så att man också gav... Det är din näring, så att säga. Ska du berätta vad det är för någonting? Det här är de här Gävle... Ja, det här är den som jag började med, den mörka tryffeln. Ja. Sen är det... Får jag bara fråga om den då, eftersom du blev så intresserad och allt startade där. Var den så speciell och unik? Ja, men det var ju ett 100-årigt hus, ett vackert, vackert hus. Och jag ville skapa och kreera. Jag gjorde min tonårsrevolt kan man säga när jag var i 25-årsåldern då och startade företag. Så. Ja. Det här är lakrits och passionsfrukt. Det här är lakrits, det är lakrits. Jag vet. För det är en ganska nytt att man kombinerar. Ja, fast den där, just den där är inte 10 eller 15 år gammal, men receptet är det. Ja, hur så. Ja. Jättegott. Men allt det här... den här är ju lite spännande. Jag vet inte om jag törs bära det till dig. Det är ju då mina bönor som är handmortlade. På samma sätt som indianer har gjort kakao i tusentals år, så, som jag sen då gör en tryffel på. Vad menar du med det? Att ja, jag mortlar bönorna för hand och gör som en liten kakaomassa och sen gör jag en ganache på det. Så när du äter den där kommer du känna bitar av kakao. Mm-hmm. Och det är, ja, det gör man. Så den är ju grunden till att jag börjar skriva kan man säga. Och sen ska vi inte glömma att du har skrivit och blivit fått pris i Frankrike. Mm. För din första roman. Mm. Jag tror att det är den här som är den första. Och den, Gudarnas föda som... Den som dödar. Den som dödar. Och det handlar om... Ja, den... Det utspelar sig i de här områdena. Ja, den utspelar sig där kakao växer. Mm. Och det är ju en thriller, så att den bygger på sånt som jag upplevt och verklighetsbaserad. Så det är en spänningsroman. Mm. Och det blev fransmännen intresserade av, för de har många fransktalande... Ja, det var 171 länder med i den tävlingen, så det var internationellt. Fantastiskt. Och sen nu så släpptes uppföljaren då, och den är, och drar också åt slaverihållet. Då. Mm. Och så har jag skrivit en barnbok. Och så en barnbok också som handlar om samma sak? Ja, den handlar ju mer om att barn... Barn är ju så open-minded, de är så öppna och vill... Rättvisa. Och så det här handlar om varför choklad är brunt. Och så får de då ta reda på det, hur karaktärerna Lilla Natis, och så då slutar det med att de gör en resa till kakaobältet och får se hur choklad blir till. Hur ska man nu i ditt råd veta om man vill leta choklad att det är rätt choklad? Vad ska man leta efter? Så få ingredienser som möjligt. Idén. Ja, det är det bästa rådet jag kan ge. Att egentligen ska det bara vara 2 ingredienser i bra choklad. Hur vet man att det inte är slavarbete, barnarbete? Ja, men har man dålig koll på råvaran, den mesta kakaon säljs på råvarubörsen, då används ju mycket kemikalier och så vidare. Och det här försöker man ju dölja med aromer. Och en bra choklad har inget att dölja, alltså behöver man inte sätta till aromer. Mm. Så
så få ingredienser som möjligt, när vi pratar ren choklad. Då. Mm. Bra tips. Ja, enkelt. Kan man kanske göra någon insats till och med när man äter sin choklad. Ja. Du ska också servera, vet jag, choklad ikväll. Ikväll. På en utställning som vi ska prata om alldeles strax. Så jag har bjudit hit Lars Lerin och hans junior som har varit här tidigare också. Lars Lerin som faktiskt var här för 6 år sedan. Första gången på dagen var han för första gången här i tv. Hans tv-debut. Idag är han folkkär. Men nu är det junior som står i centrum och de kommer att servera den här chokladen. Mm. Alldeles strax så kommer de. Tack för att du var med. Tack.